Välkomna. Idag blir det en lite normalare vlogg faktiskt. Det blir ingen work. Först, montera ner en säng. Packa in den i en bil. Köra upp den till Göteborg, till min syster. Montera upp den. Och se hur det ser ut i Göteborg. Jag har inte varit där på skitlänge faktiskt. Vilket är lite dåligt faktiskt. För det ligger bara en timme härifrån. Möte också med Peter från Medborgarskolan. Jag bytte en bil mot en cykel. Nu drar jag till min syster och montera ner sängen. Amir här. Och nu ska vi plocka ner hans systers säng. Det där är ju ont. Vad gör du, Malik? Jag stänger. Innan jag fortsätter med the main uppdrag så måste jag faktiskt backa först. Om 6 minuter ska jag ha ett möte. Okej, jag är inne på Medborgarskolan. Jag väntar bara på Peter här. Så ska jag hålla ett möte. Så det här mötet handlar om ett tal. Jag ska hålla en sån inspirationstal. Min första gång, aldrig haft inspirationstal. Så vi ska diskutera den. Jag och Peter. Sen ska vi sätta ett datum, tid, plats. På när jag ska ha det här talet för massa ungdomar. Här på Medborgarskolan. Så där, mötet gick bra. Nu åker jag tillbaka till min syster, packar ner och monterar ner den där. Släng in den i den här bilen. Sen kör vi till Göteborg. Och där återstår att se. Det finns sådana damer. Ställa upp för sin familj. Och en av nackdelen med den här bilen är att den inte har en AUX-uttag. Nu är vi på motorvägen här. Testa lite axel på den här bilen då. Måste vi göra, fan. Jag åker för fan en kul. Jag kommer att se ett antal omkörningar. Jag gillar absolut inte att ligga bakom folk. Jag är litet så, you know. Så länge ingen är framför mig, då kan ingen stanna mig. Röna lite innan solen går ner. Om man känner att det börjar bli höst. Minneskortet ligger kvar i datan. Hur man styr drönaren. Alltså har jag bilden där, fattar ni? Han är den där. Så här blir min drönarshot då istället. Jag kan säga det här är det bästa köpet jag gjort någonsin i hela mitt liv alltså. Av allting jag har lagt pengar på så är detta faktiskt det bästa av allt. Den här drönaren. Kolla som den fläktar. Det är ganska mycket kraft i dem, tro mig alltså. Thank you.
sorry, YouTubers. It was not my fault to glömma minneskortet. Men skitsamma, vi drar till syrran. Peace! Så där ja, här med syster Iman. Hissen. Fan vad gött att de hade hiss. Så montera. Klockan är 10. Vi är klara. Very nice. Vloggen var inte så jävla rolig eftersom det blev för sent och jag kom inte in till stan. Och jag glömde minneskortet. Men. Vi ser vad... Kul att ni tittar på den här tråkiga vloggen. Och jag lovar att nästa vlogg kommer vara jävligt bra. Och den kommer nog släppas imorgon.